Den medicinhistoriska kartan har ungefär 100 platser utmärkta på sig. Och man kan komma till en plats genom att klicka på den. Så ser det ut så här. Och här finns det också bilder som man kan bläddra mellan. De allra flesta platserna har en eller flera bilder. Man kan också scrolla för att komma till en intressant plats eller fritextsöka. Här nere finns också länkar, ja, dels till bilder men också till annat intressant källmaterial. Man kan också använda sig av Google Street View för att ta sig direkt till en plats och kunna se hur den ser ut idag. Ett fåtal av de här platserna har också film kopplat till sig. Det kan man dels hitta via bildbläddraren eller hitta den länken här i vänster spalt. Alla de här filmerna finns också utlagda på museets YouTube-kanal. Mer om informationen om kartan kan man hitta på vår webb. Det finns en länk här uppe. Och har man några frågor så kan man mejla till vår mejladress som man hittar här.